Hej! Jag heter Lars Lindén och jag kandiderar för Kristdemokraterna vid valet till Europaparlamentet nu den 7 juni. Jag brukar beskriva mig själv som en svensk europé från Skåne som numera bor här i Västerås. Och min vision är att vi alla ska inse betydelsen av vår egen delaktighet i det fortsatta arbetet med att bygga fred, välstånd och solidaritet i vårt gemensamma hem Europa. Att just din röst och ditt engagemang betyder något och gör skillnad. Europaparlamentsvalet kallas ibland för det glömda valet. I Sverige är det färre än 40% som brukar rösta. Detta trots att vi vet att det europeiska samarbetet betyder så mycket för våra egna liv. Den europeiska gemenskapen består idag av 27 länder och 23 officiella språk. Denna mångfald är idag Europas största tillgång. Men känslan av tillhörighet och att äga och förvalta något gemensamt är ingenting som kan tvingas fram. Men känslan av denna berikande mångfald har vi alla möjlighet att uppleva genom de mänskliga möten som vår frihet att röra oss fritt i vår gemenskap ger oss. Men denna frihet och dessa möjligheter måste vi förvalta väl. Det är tillsammans i Europa vi arbetar för vår gemensamma framtid. Du behöver Europa, men Europa behöver också dig och ditt engagemang. Din röst gör skillnad. Förvalta den väl. Samarbetet i Europa är värt att kämpa för. See you somewhere in Europe.